Jag heter Mia Karlsvärd och jag är fotograf och sen så är jag också chefredaktör för bitidningen i Sverige. Jag har fotat i drygt 30 år. Det är en stor utmaning att fotografera bin, särskilt eftersom de väldigt sällan sitter still. Till min hjälp nu så använder jag ofta fotostacking. Närbildsfotografin har blivit en helt annan upplevelse. Det har blivit som en återfödelse för mig som fotograf. Det är obegränsat vad gäller kreativiteten. Jag är oerhört nyfiken på vad stackenfunktionen ska ta med henne istället talat. Den detaljrikedomen som jag inte fick tidigare när jag fotograferade närbilder, den har jag fått nu. Jag trivs väldigt bra med D850 tack vare att den är så användarvänlig och den är oerhört lätt att ta med sig. Stackenfunktionen är ju då pricken över i till den här kameran.